Danne, Danne, Danne! Kolla
Gå! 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 G
Du kör till mig, upp med huvudet.
hem, du kom hem istället. Kom igen bara. Du går med vårt. Nya positioner. Kom igen bara. Kom igen. Kom igen. Markering. Anna Viktor. Hur markering? Kom igen. Här har vi. Här har vi. Här har vi. Följ bara. Följ. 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 Kormor med borten. Erik Hjärtberg. Okej. Kom igen, Norden. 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 Kom igen,
Du har den gröna killen. Det såg du väl, linjeman? Det är sånt som ingår i färgsta, det ska ju vara vanligt. Ja, det är det. Det är skillnad om man sparkar ner den här kortningen när det var ett duell om båda. Sen sparkar ner den sen. Jag kommer att ta den här.
gör det. Han är Det är lugnt, jag kommer att ligga där.
Ja, det var det.
Thank you.
Jag hade aldrig hört talas om det innan han kom. Man blir mjukare gång för det.
Vänd upp, vänd upp!
Det är så!
kom inåt. Kan hålla igång Tony? Vi kvar lite, vi kvar lite.
Det är låst igen.
Det är inte mycket kvar.
Det var den bästa. Jag ska ju lära mig. Jag tänkte på sig.